Jag kommer från Afghanistan, men jag flyttade till Iran när jag var liten. Jag fick inte gå skolan i Iran och jag jobbade hårt från klockan 6 till klockan 10. Jag var bara 12 år. Det var väldigt jobbigt i början när jag kom till Sverige för att jag kunde inte prata engelska och jag kunde inte prata svenska. Jag hittade ingen kompisar, så jag var helt själv. Det enda kompis som jag hade, det var träning. Men nu trivs jag skitbra. Jag har tränat typ 7 månader. Jag har MMA. Nu kör jag med de avancerade. Och jag går skolan. Och jag jobbar på äldreboende också. Jag pratar inte perfekt svenska, men jag klarar mig.